Under 2015 sökte över 160 000 asyl i Sverige. Bland annat med bakgrund av att möta dessa utmaningar har Vetenskapsrådet fått ett 10-årigt regeringsuppdrag om migration och integration. Monica Svantesson berättar mer. I och med att det här med nationella forskningsprogram är ett helt nytt koncept så handlar mycket av det inledande arbetet om att fastställa arbetsprocedurer, att bestämma hur man ska jobba med det här, att konkretisera målbilder. Det första stora målet kan vi säga är en strategisk forskningsagenda. Det är den som kommer att peka ut riktningen för programmet de kommande åren. Det är där man tar fram och ser vilka de stora kunskapsluckorna i nuvarande forskning är. Vi har redan under första året finansierat forskning och vi kommer att göra stora utlysningar de kommande åren. Vi kommer att utlysa medel för forskningsmiljöer år 2018 och därefter så får vi se vad forskningsagendan kommer fram till, vad det är som anses behövas. Vi har haft ett dialogmöte med forskare och praktiker där de kom med inspel kring vilka de stora utmaningarna och kunskapsluckorna är i fältet. Och tanken är att vi ska ha fler sådana möten framöver som inspel till programmet men också för att revidera den forskningsagenda som vi arbetar fram. Den stora skillnaden mellan det nationella forskningsprogrammet och det sätt som Vetenskapsrådet brukar finansiera forskning på, det är ju att det här handlar om att möta samhällsutmaningar. Det är ett väldigt tydligt mål. Och för att göra det så behöver vi sprida forskningsresultaten. Och därför är det en väldigt stor del av programmet, att sprida den kunskap som tas fram. Men också att samverka och samarbeta med andra aktörer i fältet. Det finns ju flera forskningsfinansiärer som också finansierar forskning som handlar på större eller mindre vis om migration och integration. Och de vill vi samarbeta med så att vi inte gör samma saker utan vi snarare kan jobba mot olika. Vi jobbar med olika frågor men mot samma mål. Min stora förhoppning är ju att det här programmet verkligen ska leda till att möta utmaningar. Att vi ska med forskningens hjälp kunna ta vara på migrationens möjligheter men också minska problemen som finns.